välkommen till kökets middag. Idag ska jag laga två klassiker, krämig potatisgratäng med pepparbiff. Och som ni ser är det få ingredienser, men jag har valt dem med omsorg. Jag har en riktigt vällagrad parmesan, kött med mycket insprängt fett, potatis och grädde. Det här är goda grejer. Jag kommer börja med att göra min potatisgratäng och sen ut och sätta på grillen och grilla biffen. Det råder delade meningar om vilken potatis man ska ha i en potatisgratäng. Vissa gillar fast och andra gillar mjölig. Jag gillar mjölig potatis i min gratäng för det är mycket stärkelse i en mjölig potatis och det gör gratängen krämig. Och nyckeln till framgång för en riktigt god potatisgratäng är grädde och tunt skivad potatis. Det finns olika sätt att laga en potatisgratäng på. Vissa till exempelvis föredrar att koka potatisen med grädden innan man gräddar den i ugnen. Jag tycker det här sättet är supersmidigt. Jag har till och med skippat att skala potatisen för jag har väldigt fina potatisar som jag har skrubbat ordentligt och det är ett tunt skal på. Då kan man bara hoppa över det och då går det mycket snabbare. Jag har i färskriven vitlök, rikligt med svartpeppar, salt och mycket parmesan. Och här är det viktigt att osten smakar mycket. Så jag använder en vällagrad ost. Alltså det finns ju inget tråkigt när man äter en ost som inte smakar någonting. Jag vill känna ostsmaken. Och jag använder grädde, vispgrädde med hög fetthalt. Ja, jag har inte snålat med någonting. Och nu ska det här in i ugnen. På 200 grader i ungefär 45 minuter och under tiden den gräddas kommer jag förbereda min grill. Jag ska strax grilla köttet men jag väntar lite grann för gratängen behöver tid i ugnen. Och här har jag fantastiskt fin entrecôte. Ni ser marmoreringen. Det är det man ska titta efter. Det är insprängt fett som ger mycket smak till köttet. Det blir så här riktigt saftigt. Så det här tycker jag ni ska kolla efter när ni ska köpa entrecôte. Och kryddningen till köttet är väldigt enkel. Jag kommer bara smaksätta det med salt och peppar. Och när jag använder peppar, då använder jag alltid hela svartpepparkorn som jag maler själv. Det är en helt annan smakupplevelse när man använder hela pepparkorn. Malen svartpeppar kommer inte in i mitt kök. Så hela pepparkorn, ganska många riv på köttet och det kommer bara smaka supergott. Jag grillar även citron. Grillade citroner är supergott att pressa på köttet. Och här är det svårt att ange exakt tid på köttet. Det beror på hur tjocka skivor du har, hur varm glödbädden är. Här kan du gå lite på känsla. Du vill ha en fin stekyta och jag gillar när köttet är lite rosa i mitten. Så här får du liksom känna efter själv. Man skulle kunna tro att svartpeppar att det är bara liksom en sorts krydda, men det finns olika varianter. Idag har jag en indisk sort som heter Telly Cherry. Den är pepprig och lite fruktig i smaken. Varsågoda, middagen är serverad och receptet det hittar ni hos köket.se. Hej då!